Hemma som är snabbast till väga. Start nummer 6 i Gvalstad. Bra start under. Goda dagar. Ja, det ser ut som det är start nummer 6 som kommer upp i ledningen också. Erik Walter. Starta bilen. Och så ser du om han vill dra eller inte. Det är start nummer 6. Walter i ledningen här för 84 som Axel Blomvik som åker hit och dit. Han får få in den här start nummer 33. Robert Hedström går på andra platsen. En varning på 84. Nej, nummer 6. Walter i ledningen. Nummer 33. Robert Hedström. Christian Nilsson på innan och lyckas också gå upp på fjärde platsen. Här får vi en omkörning till start nummer 24. Vad avancerar Ola Andersson? Men det gick upp dit så nu tog Jimmy Olsson tillbaka sin placering. Men det är satt nummer 6, Erik Walter. Före nummer 33, Robert Hedström. 84, Axel Blomvik. Christian Nilsson. 37, Jimmy Jonsson. Och 24, Ola Andersson. Men det är Walter, det är Hedström, det är Blomvik, det är Nilsson. Om han har stöd. Bilen, i nya bilen, jajamän. Målflaggen är ute. Han klarade stånden med 6, Erik Walter. Det blir Erik Walter. Det blir Robert Hedström, 84, Axel Blomvik. Nummer 60, Christian Nilsson. 1, 2, 7.